tävlingarna och fokuserar på nästa här. Det är nämligen Stjärnan 1, deras första. Här åtminstone skottet också, och det går ju in via stolpen. Avslut precis i slutet av den första halvleken här av Filip Jabashio. Bra ryck här nu från Stjärnan fram till Ingolfsson. Bra läge till kvittering, och där kommer den. Och 54-0 spräckt i den här turneringen. Och så en liten kort. Så testar de skott och så sitter den igen. En kalaskott i krysset. Ja, men just det, vilka mål de gör. Topp 54. Alexander Olszewski den här gången. Och det blir han. Där blåser domaren av. 2.